We should head it. Whatever. This is not sound. Oh, I throw darkness at Jag är med i mitten. Nej, han bombar mig. Ja, men jag kan inte köra cirklar, tror jag. Nej, men satan, jag trodde han skulle stötta ut i runden. Nej, det är min. Jag tänkte att han kunde ha gått på där, men jag tänkte att du jobbade nog hem och hade bättre rensning. Åh, jag var ju där. Åh, gud. Okej, ska vi se. Nämen! Du skojar med mig. Uff, tack. Jag är hemma, jag har inte så mycket buss att komma med. Fan, så. Vad synd. Ja. Det är lugnt, det är lugnt. Han är inte med där nere. Stor bara. Så tänkte jag skulle göra en airdribble här. Sex poäng. Är du? Jag följer med till höger. Ja, vad är det här? Ja, okej. Ah! Nej, men så fick jag inte sitta inne. Vi fick en jävla smäll på den här så det blir kontering istället. Ja. Ja, det var så nära. Ja, okej. Snyggt. Tjusig. 18 poäng. Jag är fortfarande av 18 poäng. Helvete vad jag gör. Jag skulle ju hjälpa dig, sa du ju. Låt se om det räcker bara. Ja, det. Jag ska nog kunna schabbla bort det här. Ja. Ja, jag går fram. Nej, ja. Ingen turbo. Jag måste ju försöka challenge. Ja. Ja, det är helt rätt gjort det. Om du kunde gjort något mer. Åh, den gick högt. Okej. Nej, okej. Jag får inte någon. Kör du? Du kör! Ja, okej. Okay. Jag hatar att utan turbo dök när det blir. Okay. Ah. Wow. Okej, nu ska jag försöka få in den.
Akta, du blir jagad. Ja, jag såg det. Åh, jag kände det. Fan också. Ah, men du! Helvete! Ja, jag blev uppknuffad i det här. Jag såg på behörigt avstånd, kan jag säga. Jo, ja. det var ju... Men att jag kom fram där var för att han körde på mig. Jag trodde han skulle försöka spränga mig antagligen, men han misslyckades. Jag klagar inte på dig, jag klagar på mig själv. Nej, men det var störande. Ja, just. Hemma. Lite i mitten nu. Åh, jag har den! Ah! Jag bara, åh, jävlar, jag måste trycka ner den. Ja. Kör du, eller ska jag? Kör. Ja. Ja, jag är med. Snyggt, bra. Ja. Det är livsfarligt att förlora de 50-centerna. Ja, men vad fan! Borde inte du gå hem tidigare? Jag gick ju liksom med bollen innan jag gick ut. Jag mötte ju han, men han vann ju mot mig i en 50-50. Och då kom han ju med bollen. Spela in filmen, så kan vi se sen. Ja, men vadå? Ja, du... Det är han. Varför ska han lika spränga mig för då? Turborna kommer från början. Jag har ingen turbo. Det är bara så mycket jag kan ändå. Åh, jag hinner inte. Tyvärr är jag nollad. Ja. Jag är tvungen att komma på målstolpen. Wow. Ska vi kolla på den här? Spelar ingen roll, men jag sparar den i alla fall.